Men vi är akut, det kan inte bara det här. Ja, men det är inte mitt problem. Först tvättar man, och sen... Det är 40 miljarder olika tandvårdsprodukter här som bara kaosar. Här kommer en munskölj! Munskölj! Vänta nu, hallå! Vill du få ordning på din tandvård? Kom in så hjälper vi dig.